God morgon internet. Jag ska snart sluta tjata om det här, men vi måste ta ett varv till med den här konstiga idén där vi ser grandet i vår grannes öga men inte bjälken i vårt eget. Alltså där vi är så fulla av motsättningar så att det faktiskt blir komiskt. Och i det här fallet så gäller det då återigen mediebranschen. Erik Hörnfeldt, före detta informationsdirektör på Tre bland annat, en sån här gammal långväga IT-medarbetare, kompis, vän, smartskalle. Han blev intervjuad av Svenska Dagbladet för 2 dagar sedan borde det vara. Och i anslutning till den intervjun som handlade om Facebook-skandalen så passade han på att fråga den här reportern från Svenska Dagbladet om hen visste hur många kakor som den egna sajten satt, alltså hur Svenska Dagbladet spårade sina användare och hur man tog vara på den informationen och så vidare. Och det visste han naturligtvis inte. Och Eriks följdfråga, han är gammal journalist, Eriks följdfråga var då: men skulle du kunna tänka dig att sätta dig i en tv-soffa och diskutera den här frågan om Svenska Dagbladet och vilken koll ni har? Absolut inte. Nej, det är klart han inte hade. Så vad Erik har gjort nu då idag, ni ska gå in på Facebook på Erik Hörnfeldt och så ska ni titta på de skärmdumparna som han har postat där han har använt ett verktyg för att gå igenom ett antal sajter och se hur många kakor de sätter. Och då kan man till exempel konstatera, eller hur många, inte bara hur många kakor utan hur många tredjepartsförfrågningar som görs ifrån sajten. Alltså varje gång du går till den här sajten så skickar den iväg förfrågningar till andra ställen för att bygga upp sajten. Det kan vara så enkla saker som att hämta bilder från ett annat ställe, men det kan också vara olika former av avancerad spårning. Poängen är att du vet inte enkelt vad som händer i andra änden av den där tredjepartsförfrågan. Och tittar man då på New York Times, som ju är argast internationellt i de här sammanhangen och driver det här hårdast, så sätter de 94 kakor och gör totalt 400 tredjepartsförfrågningar. Det är alltså potentiellt då 94 kakor och 400 tredjepartsförfrågningar som kan göra i stort sett samma sak som Cambridge Analytica gjorde med Facebooks data. Och det här är ett nyttigt perspektiv att få. Inte minst om vi använder, jag använder själv ett tillägg som heter Ghostery. Som gör ungefär samma sak som Erik har gjort. Så det är alltså en plugin som du installerar i din webbläsare. Och vad Ghostery gör då, det är att den låter dig veta vilka kakor, vilka tredjepartsförfrågningar som en sajt gör. Framförallt med fokus på kakor i det här fallet. Och tittar man på DN så sätter de 51 kakor. Du kan bara höra här, det är OpenX, det är DoubleClick, det är Yahoo Ad Exchange, det är AdThis, det är Rubicon, det är Criteo, det är Bing Ads, det är Outbrain, Advertising.com, DoubleClick Spotlight, Index Exchange, AppNexus, LiveRamp, PulsePoint, PubMatic, Integral Ad Science, AdForm, CXSense, Improved Digital, Tabula, Rich, Drawbit och så vidare och så vidare och så vidare. 51 sådana här olika tjänster blir du alltså exponerad för när du kommer till DN. Bland annat naturligtvis en Facebook-pixel och Google Analytics-kod. Så att, alltså DN är så arga på Google och Facebook nu, samtidigt så använder de själv de tjänsterna. Och om vi då ska försöka reda ut vad DN gör med det här materialet så kan man faktiskt hitta en sida som heter cookies på dn.se. Och här skriver man då lite grann om så här fluffet som man måste göra då enligt cookie-lagen. Så skriver man om hur man använder sina egna kakor då. Men sen är det också de här tredjepartskakorna, alltså alla de här 51 i princip som jag läste. Då står det så här: ibland kan vi använda tredjepartscookies och eller filer från andra företag för att göra marknadsundersökningar och trafikmätningar, underlätta annonshantering och för att förbättra funktionaliteten på webbplatsen. Filerna kommer från vårt annonsnätverk och våra teknikleverantörer. Filerna gör att annonssystemet känner igen cookies på din dator för att kunna förstå vilka annonser som ska visas eller vilka annonser som har visats i webbläsaren. För det första, det där är en underdrift av fundamentalt slag, för det är inte alls bara det kakorna gör. För det andra, DN verkar här frånsäga sig allt ansvar för vad de här tredjepartsleverantörerna gör i sin tur med de kakorna som sätts på DNs sajt när du går dit. Alltså rent allmänt, så här kan vi hålla på. Och det här är ändå bara toppen på isberget, för om vi sen går in och funderar på vad DN egentligen gör med det här datat, så får vi ju reda på att DN ingår i en organisation i Bonniers med Adlibris, SF Anytime, Refunders, C More, Acast, Bingolotto Kit, BookBeat,
Vinnarrum Casino, köket, Natural Cycles fertilitetsapp, odla nu, Bamba, Clio online, Netox. Och ingenstans står det någonting om hur DN använder uppgifterna och delar med sig till de andra företagen i den här gruppen. Du har ingen koll, du har ingen möjlighet att gå till DN och få reda på det här. Om du googlar på DN och användaravtal så landar du på artiklar där Dagens Nyheter skriver argt om andras användaravtal och hånar andras användaravtal, men du hittar fan inte deras eget användaravtal. Och det här är så dåligt. Och jag lovar att det är sista gången jag rantar om detta, men det här är viktigt. Tanka nu hem Ghostery, gå till Erik Hörnfeldts sida, titta på vad han har gjort, börja bilda din egen uppfattning om det här och se till att du utbildar dig så att vi kan skruva ut åt, inte bara de som medierna säger att vi ska skruva åt, utan de som faktiskt behöver skruvas åt och bevakas. Är ni med? Det här var En sak idag, producerat av mig Joakim Jardenberg med benäget bistånd ifrån Bredband 2, internetoperatören som gärna lyssnar när andra pratar. Det textas och översätts av Contentor som jobbar med modern marknadsföring och texter på nätet och översättningar. Så fram emot lunch så ligger det på både svenska och engelska. Det är fantastiskt. Och fantastiskt är också hur ni hänger på och delar och diskuterar och kommenterar de här inslagen. Det är otroligt mycket värt och det är otroligt viktigt just nu, för att det känns som att det mesta är under attack och på jävligt vaga grunder. Vi ses imorgon igen.